Det här är en film om frågeord. Alltså ord man använder när man frågar saker. Vi börjar med vad. Vad heter du? Vad dricker du? Vad gör du? Vad heter du? Jag heter Marie. Vad dricker du? Jag dricker kaffe. Vad gör du? Jag läser. Vad, alltså vad heter du är en fråga. Marie, svar. Vad dricker du? Kaffe, svar. Vad gör du? Jag läser, läser. Kan vi titta på vem? Vem heter Marie? Jag heter Marie. Vem är det? Det är Jonas. Vem cyklar till skolan? Anders cyklar till skolan. Vem, alltså en person. Man kan också fråga vilken. Vilken dag är det idag? Idag är det måndag. Vilken tid kommer du? Jag kommer klockan 7. Vilken buss åker till Kristinehamn? Buss 500 kör dit. Och vilken, det använder du tillsammans med en-ord. Till exempel dag, en dag, vilken dag. Det heter en tid, vilken tid. Och det heter en buss. Vilken buss. Vilket använder du tillsammans med ett ord. Till exempel det heter ett telefonnummer. Vilket telefonnummer har du? Mitt telefonnummer är 054 540 0000. Vilket år är du född? Jag är född 1983. Vilket land kommer du ifrån? Jag kommer från Sverige. Så vilket år? Ett år, vilket år? Vilket land? Ett land, vilket land? Och vilka? Det använder du tillsammans med plural, alltså flera, många. Vilka språk pratar du? Jag pratar svenska och engelska. Vilka kommer från Iran? Vi kommer från Iran. Alltså flera personer. Vilka lärare har du? Svea och Selma. Mina lärare heter Svea och Selma. Två lärare. Vilka lärare? Var? Var bor du? Jag bor på Vintervägen 5 i Karlstad. Var är Jonas? Han är hemma. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Turkiet. Så var en plats. När? När börjar vi? Vi börjar klockan 8:30. När äter du lunch? Jag äter lunch klockan 13. När kommer Eva? Hon kommer imorgon. När använder vi när vi pratar om tid? När? Vilken tid? Hur dags? Hur? Hur mår du? Jag mår bra. Hur gammal är du? Jag är 54 år. Hur många syskon har du? Jag har två syskon. En syster och en bror. Och varför? Varför är han inte i skolan? Han är sjuk. Varför bor du i Sverige? Min flickvän är svensk. Varför läser du SFI? Jag vill lära mig svenska. Fråga, fråga, fråga.